Beräkna volymen av en kub med sidan 10. Så sidan här är det 10. Och det samma här också är det 10. Och där är 10. Det är en kub. Sidorna är lika långa. Så är volymen är lika med sidan upphöjt till 3. Då har vi 10 upphöjt till 3. Då har vi 1000 kubikcentimeter. Och ett rätt block med sidorna 10, 9 och 11. Okej, så vi låtsas att det här är 11. Och det här är 9. Och det här är 10. Så volymen är lika med 11 multiplicerar med 9 multiplicerar med 10. Så har vi 99 multiplicerar med 10. Då har vi 990 kubikcentimeter.